Välkommen på, välkommen till en ny video, hjälpkanal på Stimo. Fett bra, idag är vi i Stockholm, i regniga, tråkiga, gråa Stockholm. Det har faktiskt varit riktigt dåligt väder nu, hela lovet här. Nu har typ halva lovet gått, men skitsamma, klockan är ganska mycket. Jag har egentligen ätit frukost, men ja, Samu ska faktiskt gymma då första gången på väldigt, väldigt länge. Jag kommer prata mer om det längre in i videon. Så nu ska jag till Max och käka lite mer burgare för att liksom värma upp kagen så man pallar lite bänkpress och allt möjligt King Kong. Så hem till Max, köp lite burgare, så let's go! Det regnar. Det regnar som fan. Blir det med gott? Ja, vi beställde lite godheter här. Vad har jag? Jag har en crispy chicken and bacon. Den tog du tog också den, va? Ja, den är fan, den är guld. Och så kör vi lite mozzarella sticks här. Nej, det blir bara 3 stycken helt ärligt. Du kan snå en om du vill. Åh jävlar, skojar jag bara. Jag tog 12 stycken. 12 stycken, exakt. Så det här får vända lite nu. Klick. Jag bara nice, 150 spänn. Kan man gå till Pong så här, liksom. Vi har packat upp vårt lilla Max och är på väg hem nu för att vad heter det? Äta, ja. Äta, det är det man gör. Hej då, nu ska vi käka lite, alltså det här är fan, det är typ någonting gott, jag vet inte, men det är inte frukost, det är typ lunch egentligen. Det är fan ett bra tid att käka lunch, tycker jag. Klockan 2 typ, så det är rätt snyggt. Det jag snackade om innan, idag är det dags för mig att göra en comeback på gymmet helt enkelt. Jag har inte gymmat på, det är närmare 3 månader. Och många hänger inte med i banan, men många vet om det. Jag har haft köttelfeber och jävla vad den där flög. Nej men så, jag har haft köttelfeber, jag har problem med min lever. Så jag har inte fått gymmat alltså på jättelänge. Och när jag blev frisk så var jag tvungen att vänta en månad till för att gymma, det vill säga dricka alkohol och sånt där. Så jag har inte varit på med något sånt där på 3 månader nu. Det har varit skittråkigt. Många bara, vart är gymvloggarna? Inga gymbilder, inga gymsnaps, ingenting. Ingenting, men idag händer det. Idag är det comeback. Som blir fitnessprofil igen. Nu ska jag bli en fitnessprofil, så nu ska vi se vad den här början har att erbjuda. Jag vet inte om jag har ätit den här. Vad konstigt bröd, eller såhär, konstigt, men såhär. Men det är lite råare. Det är inte mackbröd, ja. Den här var jävligt nice. Ja. Ja, ruggigt. Det är så här god och fräsch typ. Mm. Det är så här bra frukostburgare, den är inte så kladdig. Nej, det här var en bra början, mina vänner. Den får fan testa. Alright allihopa, nu ska du gymma, vi har käkat, vi har mat i kaggen. Men nu ska vi faktiskt få skjuts av en riktig King Kong. Så vi borde på nu, vi ska möta upp the one and only, det får se. Tänk att det är över tre, eller det är typ 3 månader sedan gymma. Det är fan sjukt, när var senast jag upp en gymblogg? Kan inte någon så här skriva i kommentarsfältet, kolla upp det. Eller så hittar vi dig och lägger på skärmen. Ja, det var säkert när jag gjorde min transformation-grej på 30 dagar. Ja, alltså det var ju senaste seriösa vi gjorde. Ja, eller hur? Nu är det nästan så jag borde göra en transformation, hur jag liksom kommer tillbaka till figuren jag hade förut. För jag har ju gått ner som fan, alltså jag har ju tappat muskelmassa. Jag har lagt på mig fett medan jag har tappat muskelmassa. Det har bara blivit sketet alltså. Vi ska inte dra till Sats och gymma idag, alltså det jag brukar gymma. Vi ska dra till ett annat lite roligare gym idag faktiskt. Så det blir jävligt kul. Nu ska vi filma lite roliga sketcher där. Ja, det kommer bli jävligt kul. Sampe vet på Instagram, följ med där så missar ni inga sketcher. För det där är när sketchen kommer komma upp som jag kommer filma. Tjena, är det Linus Karre? Har ni köpt ni kamerautrustning? Här har den, förutom att vi inte ser det. Ska ni åka med eller? Ja. Ja men det tänkte du. Tjena hej, läget nice. Nu är vi utanför Nocco. Med en profil. Nu blir det pump alltså. Nu blir det monster. Är det ny idag eller var det här igår? Nej jag vet inte, jag hade nog igår. Det var någon mindre igår tror jag. Var det? Ja. Nej, jag har lite olika. Ah, jag jobbar lite olika beroende på väder och vind. Okay. Nej men alltså lite gym eller? Ja. Ja. Bänk. Ja, bänk, tuttar. Alltså alltid när man kommer tillbaks till gymmet har varit borta, då är det tuttar. Det finns inget annat. Kanske lite bicko också, men det är, ja, det är en annan femma. Wow, vi är här. Nu är vi här. Nu är vi här. Det här är lite crossfit. Det är crossfit, va? Det är crossfit. Det är inte Sampe klockan 6, nämligen lördags morgon. Nej. Det är inte Linus heller. Nej, men det är ännu mindre Sampe. Ja, det är fan. Känns det bra? Den här är skönt som fan. Känner mig. Ja, men det är bara att börja hälla i. Vad säger man då? Vi säger skål, eller vadå? Just down it, men ja. Va? Just down it, men ja. Just down it? Eller är det såhär rich piano? Ja, fina grejer. Ja. Eller vad tycker du om sådana egentligen? Oh, jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Skål på den! Skål! Alright allihopa, nu ska Samuel köra sin första, sitt första gympass på väldigt, väldigt länge. Men vi har inte så mycket att säga. Vi hoppar på bänken, så hoppas vi får bästa. Som vi säger, man känner i början om det är bra tryck eller inte. Ja. Jag borde ju inte känna det bästa idag kanske, men... Jo. Ja, okej. Men det kan vara att du känner det bästa idag för att du har vilat så länge. Förstår du? Det är sant. Att ibland om jag blir sjuk och sånt, då kommer jag tillbaka och så är jag starkare än vad jag trodde jag skulle vara när jag kommer tillbaka.
För ibland kan man vara nedtränad också. Att man så kör så mycket. Typ om det är plugg eller jobb och så. Man sover lite och man äter skit det och man tränar så mycket. Det är liksom att dagarna och så grejer. Så det kan vara bra. Så när jag började kagga också. Det ger extra styrka. Vad har du för så här uppvärmningstips då? Mina uppvärmningstips är... jag vet inte, de är väldigt få. Jag kör så här gummiband och bara... Bara för att få igång lite blod eller? Ja, och för att inte sträcka mig det första jag gör. Peppar, peppar. Så nu ska jag se till att inte göra det här också. Caribbean. Där har vi Karre. Karre, det är du. Vad bra den är. The show lights are bright, we keep that dark shit backstage. We make it all seem alright cause we're of that age. It's tons of ashtrays and tons of smoking cards. Tons of pain, I slice my... Det känns inte tungt, men det funkar, det är inte så här värsta. Det är helt okej. Så nu rullar vi på, vad blir det här? 50. Ja. 50 bananer. See my right cause we're of that age. It's tons of ashtrays and tons of smoking cards. Tons of pain, I slice my skin on a broken heart. But it's all for art. Tjena, hej. Du ska gymma? Nej, men jag är redan gymmat idag. Ja, men alltså. Två gympass om dagen. Det är bra, eller hur? Ja. Busser är godis. Är den eller? Ja, vi får se. Nej, det är en godispåse. Eller? Åh, oh, jävlar. Vad är det i? Spännande. Nu är det hal. Nu är det hal. Hal. Åh, jävlar mycket godheter. Det är massa trevligheter. Sportdrink. Åh, oh, jävlar. Profil i bakgrunden också. Jaha, sen. Vad ska vi ta då? Aj, aj, aj. Kokos. Ja, vad kokos. Har vi en rating på den här då? Spännande. Sportdryck. Sockerfri sportdryck. Nu vi försöker gå ut ur bild här. Jag är med. Jag vet inte, vad... Vad känner vi? Det är lite lemon lime. Ja, det är det. Ja, det är lemon lime. Bra för cardio. Ja, men det håller inte vi på med ändå. Nej, det är lalligt. Det är lall som fan. Linus är back on track. Vad hände? Ja, men jag fick prata lite med försäkringsbolaget. Vi blev av med två ryggsäckar, jag och Denise, nere i Göteborg när vi var där senast. Så det är stökigt. Det var liksom datorer och det var kameror och minneskort och hela faderullan. Så jag säger det här till alla där ute. Var rädd om era saker. Och framförallt, väx inte upp för fort. För helt plötsligt så är det vuxna. Och då är det fan, det är reporäntor och det är försäkringsfall och det är det ena efter det andra. Var 15 år när du är 15 år, var 18 år när du är 18 år. Bli inte stor för fort. Spring inte ut och kröka för tidigt, alltså det kommer sen ändå. Det är mitt tips idag. Ja. Nu tränar vi. Ja, nu kör vi. Nu är det 60 kaga, men det... Ja, men jag måste ju komma in i uppvärmningsmodet. Tappa pumpen lite där. Ja, det är tråkigt. Jag har kvar lite grann. Jag körde lite så här emellan. Men nu kör jag på riktigt. Jag var ju away from keyboard liksom. Tja, vad händer? Tjena, vad händer? Jag vet inte. Elsa dog till brallorna. Åh, jävlar, du händer grejer på riktigt. Det är typ om man inte vill göra det då. När får vi sampla? Ja. Stor. Nu kör vi! Jag vet hur raken är. Ormen kommer fram. My anaconda don't. Ja, det här är en... Det är bra bickor, det är bra bickor. Fatta om där i streamen alltså. Uff. Alright, Olopan, nu har vi filmat en liten sketch här, Linus. Kom in i bilen här. Vi filmar en liten rolig sketch till... Jävlar. Vi filmar en liten rolig sketch i Instagram, så jag kommer länka klippet down below. Annars kan ni gå in på er telefon nu. Sök på SampaV2 på Instagram, så hittar ni sketchen. Vi filmade en liten rolig grej. In och kolla, in och likea, in och kommentera. Fett, fett, fett. Kärlek. Kärlek. Nu fortsätter vi med passet. Mortals have awakened the gods of old. We rise from our slumber to reveal our true power. Focus fire.
gymmat klart, eller ja, gymmat, det var lite... Det var lite halvplåget idag. Det var lite discopass. Man måste få ha såna pass också. Ja, det var mitt första på länge, du vet. Men hur känns det nu då? Det känns faktiskt rätt bra, alltså jag fick lite så här okej pumpen ett tag. Kul att röra på sig. Ja, exakt. Och du fick en rolig sketch. Ja, det fick vi definitivt. Det var fett nice. Du gjorde ju bra ifrån dig. Du var ju själv i sketchen. Ja, jag var själv. Vi andra filmer att kolla på. Ja, det är mycket kommentarer om att folk tror att det är Linus som är under hästmasken. Men Linus var bara med att träna. Så att han, ja, du stod ju under bakom pelaren ju. Ja, jag hade inte samma kläder på mig. Nej, exakt. Bra pass ändå. Kul att hänga. Detsamma. En ära som alltid. Ja, absolut. Men då signar vi ut och drar och käkar någonting. Ja, ni kanske får ta ett riktigt gympass en dag med lite tips och tricks från Linus Karel. Du har ju ändå lite tips från Alpstig. Nej, men du har ju ändå lite massa på kroppen liksom. Vad du gör till... Jag är nog bättre på en calorie challenge. Ja. Han borde fan glida in på nya alltså. Ja. Men som har fått lite tips och tricks från Linus Karel med träning och sånt där. Kan bli så. Folk, kan bli så. Smakar så kostar det. Nice. Peace out. Hejdå. Kram Alpstig. Hello. Oh, what's popping? What's popping on here? I don't know. Nu ska vi då käka på BAP, en gammal klassiker. Det var väldigt länge sedan vi käkade på BAP, men idag är det faktiskt dags. Lite burgare i kalken, fast jag tror inte det blir en burgare för mig, men för dig blir det. För mig blir det en burgare. För dig blir det en burgare. För mig blir det en pastrami, utan att toasta med godheter, mycket gatilgat. Det var länge sedan vi var på BAP. Nej, jag ska bara. Vi var där igår faktiskt. Och då tog jag bara en shake. Men senast jag käkade någonting på BAP, det var fan 2 veckor sedan typ. Och det är fan länge för att vara en Samuel. Jag har en liten fundering med Tube. Ni kan kommentera down below om ni vill ha det här. Det är en typ liten transformation video. För jag har gått ner som fan som jag snackade om förut. I muskelmassa och allt sånt där. Jag ser inte alls ut och tar absolut inte samma vikt som innan. Så jag funderar på att göra som en liten transformation video. Under typ så här 30... 40-50 dagar, jag vet inte. Eller lägga upp någon bild på Instagram, någon transformation bild före efter. Vill du ha något sånt där, skriv i kommentarerna så löser jag det. Hur som helst, vi går in och käkar och har det trevligt på BAP. Let's roll over there. Samus kan vi i något låstrum så vi får köra med iPhone här. Men vi har, jag grubbar en dubbel eller trippel cheesy twang. Helt fantastiskt. Ni kan ju bara se här liksom osten av lite söt pommes, lite coleslaw, så har man kör mamma strami. Lite sköna tillbehör. Det här är min mat. Det är en like från min sida. Det är en like från min sida. Vem är det här? Shit. Han är snäll, det är bara att han... Så där säger alla om alla hundar. Men de är ju det. Det är bara att han flippar på kameran. Dagens fucking cue på att hundar är rädda för glidecams. Den här hunden var riktigt rädd för min... Ja, vi kunde så hålla gliden mot den. Den bara... Nej, vi plockar upp Alpsygs Vove. Eller nej, det är inte din egentligen, men... Typ din. Man är Vove i kralligast, så att det är han kissar? Hej! What the fuck? Offentligt. Offentligt. Nu blir det 18 plus på den här videon. Vad gör han nu? Vad gör han nu? Han letar efter någonting? Han känner fuck. Någon har pissat på hans territorium. Hittar han det goda? Han bara, det är min gata. Vem fan pissar på min gata? Nej, det var ingen. Det var jag. All right allihopa, så nu ska jag faktiskt kinga hem. Jag ska i alla fall dra hem nu. King Kong och hänga idag och bara med Linus allihopa. Avställigt. Så nu drar jag hem och gör min grej. Det är din grej. Ses vi. Jag har grej.